Gör de inte. Inte. Hon lyssnar inte. Hon lyssnar inte. Hon lyssnar inte på musik. På musik. Han sitter inte. Han sitter inte. Han sitter inte. De går inte. De går inte. Han skriver inte. Han skriver inte. Hon går inte. Hon går inte. De lyssnar inte. De lyssnar inte. De lyssnar inte. Han lyssnar inte. Han lyssnar inte. Han lyssnar inte. De läser inte. De läser inte. De skriver inte. De skriver inte. Hon sitter inte. Hon sitter inte. Hon läser inte. Hon läser inte. Hon skriver inte. Hon skriver inte.